komma hit. Tänkte berätta om vårt bolag. Och jag har Ricky här som har grundat bolaget, som sitter som styrelseordförande. Ska prata mycket om den här marknaden. Och så tänkte jag berätta lite om vad vi tänker göra i vår struktur här. Vi tänkte börja med en liten kort film för att visa vad det vi gör. Och vi investerar ju i VR och AR, så i virtual reality och augmented reality. Så det vi ser här, det ska egentligen upplevas i VR. Men det, jag visar här och så kör vi igång efter det. Så, ja. Snabbt över. Det vi såg där var ett spel som heter Once från en av våra studios som heter Cordobia Studios. Vi kommer mer in på det strax. Först lite grann om marknaden. Augmented reality och virtual reality-spel. Man kan konstatera att redan 2012, tror jag väl, om det var 2010, så gick spelbranschen förbi filmindustrin. Och nu är det faktiskt så att spelbranschen är nästan dubbelt så stor som filmbranschen och musikbranschen tillsammans. Och man tror att det är bara något år kvar innan den faktiskt blir mer än dubbelt så stor än de två tillsammans. Spelbranschen växer 10% årligen. Och AR och VR växer snabbare, som vi kommer se alldeles strax på en annan slide. Det som Statista, som sammanställer statistik, har tagit fram är att spelbranschen, just AR och VR-spelbranschen i år är 27 miljarder dollar. Och 2022 förväntas vara 209 miljarder dollar. Vilket är då en 8 gångers ökning ungefär på de här åren. De bolag som satsar väldigt hårt på tekniksidan inom den här branschen, till exempel Microsoft, som säkert alla har insett missade mobildelen, alltså mobilmarknaden. Man försökte några olika vägar, senast med Nokia, men gav upp och bara konstaterat att de missade den. Och Microsoft är väldigt noga med att inte missa nästa steg, som då är mot immersive teknologier med glasögon, linser och vad som nu kommer. Och de har bland annat tagit fram någonting som heter Microsoft HoloLens, som är ett sånt här AR-headset som man har på sig och ser verkligheten, men med virtuella objekt utplacerade i världen. Och sen gör de också mixed reality eller virtual reality headset tillsammans med Dell, Acer, Samsung och ett antal andra. Och de satsar väldigt hårt på den här framtiden och vill inte missa den. Facebook köpte upp Oculus för ett antal år sedan och satsar också väldigt hårt. Deras målsättning är att man ska få in 1 miljard användare i VR. Det som man har som målsättning där. Och man satsar väldigt hårt på utvecklingen på den sidan. Ja, de har inte gått ut än med hur de ser på AR-forskning, men man kan se mellan raderna och i deras rekryteringar och sånt att de satsar även på AR-sidan. Sen har vi förstås OTC, Snap med sina nya spectacles och sen förstås alla deras, det är alltså Snapchat. Det här när man ser sig själv och ser annorlunda ut eller man ser annan bakgrund, och det är AR. Sen så Google satsar förstås hårt båda. Magic Leap är ett bolag som är, tror det är värd, det är bolag i världen som har tagit in allra mest pengar utan att ha en färdig
liksom, innan man ens kommer ut på marknaden med produkten. Och nu är man på väg ut med ett par AR-glasögon. Och sen har man sett också nu senaste månaderna här, senaste veckorna, att Apple har köpt upp två bolag för sådana här smarta glasögon. Så det är helt klart mycket på väg. Finska Varjo fick en investering nu för någon vecka sedan på 300 miljoner tror jag var, för deras virtual reality headset. Ska vi se. Ja, sen det som nästa steg nu för både augmented reality och virtual reality, det är att man går mot en teknik som på engelska heter inside out positional tracking, vilket är en lite komplicerad term. Men det handlar om att genom att ha kameror på sina glasögon som ser världen, så kan man räkna ut hur man rör sig. Och på så vis kan man på ett helt naturligt sätt blanda den verkliga miljön med den virtuella miljön. Och det är någonting som nu precis kommer ut på marknaden. På AR sedan något år tillbaka och på VR börjar komma på allvar nu. Från och med början på nästa år när Oculus släpper ett nytt stort headset. Ja, det var det där. Den här bilden visar att på den här leden har vi hur stor del av marknaden man kommer att ha 2022. Olika delar av spelindustrin. Varje bubbla är då storleken på sektorn. Och om vi då tittar på den här leden, så är det hur mycket growth man kommer ha fram till 2022. Och då ser vi VR-games och AR-games är de som har mest growth. Sen så mobilspel förväntas vara störst fortfarande 2022 och säkert ett antal år till. Men det är uppenbart för alla inom teknikbranschen. Det är en väldigt stress inom hårdvaruteknikbolaget som tillverkar mobiltelefoner idag, att man måste vara med på nästa transition när man går från fysiska skärmar till glasögon, där man har liksom hur många skärmar man vill eller virtuell content där man vill ha. Så det pågår väldigt mycket investeringar, mycket forskning från techbolagen. Yes. Och det här är egentligen bara ett konstaterande att för er som känner till den här Gartner Hype Curve, så VR var ju inne i den här Gartner Hype Curven för ett antal år sedan, så var det superhypat med VR. Och sen så kommer den här Through of Disillusionment, och sen så nu har då VR tagit sig förbi den här kurvan, så nu ser man en långsiktig stabil tillväxt på den branschen. Ja. Och den här sliden vill vi egentligen bara säga att det röda fälten här, att VR AR investeringar börjar äta sig in på den totala investeringsviljan inom spelbranschen. Så, tack. Nu har Ricky lagt grunden, kan man säga, varför vi tror att det här är en stor industri och varför vi tror att den ska växa och varför vi vill vara där. Jag tänkte berätta lite över den struktur som vi vill ha för att göra det. Vi har nyligen skapat ett moderbolag som heter Beyond Frames Entertainment. Det är ett ganska litet bolag, det är 3 anställda. Vi ser det som ett supportbolag åt de studios som vi samarbetar med och äger. Och det som vår idé är att små spelstudios, vi pratar mycket studios, det är ofta 3-10 personer som är duktiga på att göra spel. Och om man driver en liten spelstudio så är det väldigt betungande att köra all administration, all lönehantering och alla samarbeten och allting. Så vi lyfter av det och låter spelstudierna fokusera på att bygga spel. Och i dagsläget så äger vi 2 studios. Vi har helägt Cortopia, de som har gjort One, så här som vi såg tidigare. Som är en ganska stor studio med väldigt hög kapacitet och hög bandbredd. De har kapacitet inom både VR och AR, kan göra flera spel samtidigt. Kan göra väldigt välpolerade spel. Och Ones använder ganska mycket som showcase gentemot plattformsägare och sånt när vi ska visa på vår kapacitet. Och sen så har vi nyligen köpt hälften av en liten studio som heter Sense. Som drivs av Niklas Persson, som är i den här branschen, låg bakom och var med och designade Codename Eagle som sen blev Battlefield med enorm spelsuccé.
Och det är en liten annan typ av studio. Han kan skapa ett spel oerhört snabbt. Han skapar väldigt många spel. Och vi tror att vi kan använda de IP:n som han skapar och hjälpa till att distribuera ut dem effektivt på andra plattformar och så vidare. Så vi kan bidra med det som finns befintligt där också. Ja, just det, ska du kommentera det? Ja, här är bara några korta slides som jag kan ta alldeles. Ja. Om Cortopias spel Once som ligger ute. Som, spelet går egentligen ut på att man är i London i den här virtuella miljön och det är väldigt... Man verkligen tar sig in i den här världen, det är jättehäftigt. Man väljer ut strategiskt olika magier som man vill ha med sig i en match mot någon annan. Så det är ett strategiskt element. Men man väljer vilken karaktär man vill vara när man spelar. Och sen så ger man sig i kast med att duellera mot någon annan inom virtual reality. Och det är väldigt, det känns häftigt. Det är så svårt att visa det här på en plattskärm. Men när man står där och man ser sin trollstav framför sig och det skapas eldklot i luften och man kan hoppa undan när det kommer grejer mot en. Och liksom, det är väldigt häftigt. Och ja, just det. Sen så har vi också, i och med att det har blivit intresse i Asien för spelet, så har vi också byggt ut spelet med några banor med mer asiatisk touch. Och som sagt, det är lite läskigt där också. Och Once blev utnämnt i början på 2017, så blev Once utnämnt till Best VR Game 2016 av en organisation som heter EMGA. Vi är väldigt glada för. Vi är med på Oculus, för någon som inte vet det, är då ägs av Facebook och är den största spelaren inom VR. Och när de släppte sitt Oculus Go under våren så var Once ett av de spelen som var med på lådan i 22 länder. Och i och med att det är ett man spelar som dueller mot varandra över internet, så kan jag ju spela mot någon som är på andra sidan jordklotet. Och vi har tidigare, när jag var lite mer involverad i tekniken, så vet jag då pratade med lite användare som använde det här också som ett sätt att träffa sin bror på andra sidan. Det var någon bodde i Australien, någon bodde i UK, och de spelade mot varandra och höll dialogen på det här sättet. Och så det är lite häftigt att det används på sådana sätt också. Och därför så passar det väldigt bra för e-sport. Spelet finns på 8 olika plattformar. Det är saker som Oculus, Daydream, HTC Vive, Pico och lite andra. Och en väldigt engagerad community som är kul. I och med att det är just ett sånt här spel när man kör mot varandra, så blir det väldigt mycket folk som är väldigt engagerade och de pratar med varandra om vilken strategi man ska ha, vilka trollformler ska man matcha tillsammans. Det finns hundratusentals kombinationer och så vidare. Så det är ett väldigt långsiktigt intressant spel då. Ja, jag ser att vi ska speeda upp lite. Jag tänkte prata lite om vad Sense gör också. Sense har ett spel som heter Hordes, som är en zombie shooter som är väldigt populär i Asien. Och det är en rolig affärsmodell, det är därför jag väljer att prata lite kring det. För att den är populär på arkadhallar. Den finns på arkadhallar i Taipei och i Kina i samarbete med HTC. Och då, på de här spelhallarna, så kan man spela 4 personer tillsammans. Man betalar $8 per person och så har man en spelupplevelse som varar i 15 minuter. Och vi får då, i de här avtalen, så får vi någonstans mellan 10-20% av intäkterna av vad som dras in här. Det finns enormt många arkadhallar i Kina. Så det känns som en spännande marknad att undersöka. Sen så måste man ha bra samarbeten med kinesiska partners och sånt. Men det är en modell som är annorlunda. Man kan köpa det här själv och spela hemma också. Och så säljer vi också. Men det här är också ett sätt. De bygger om massa internetcaféer i Kina till arkadhallar. Så det är ett stort fenomen där. Sen så, det här har jag egentligen med för att visa. Det är ett spel som heter Crossfire. Det är för att belysa spelprocessen lite. Att vi kan väldigt snabbt bygga ganska små spel och släppa ut dem på open beta. Och låta folk provspela och få feedback. Och så tweakar vi dem efter den
Så man använder egentligen användarna som testkaniner. Det är ett snabbt och effektivt sätt att få fram ganska putsade spel. Det sista jag vill säga här, det är ett nylanserat spel som är ett retrospel. Ni ser att det är väldigt pixligt sådär. Det är med avsikt. Så det ska se ut som spelen gjorde när, typ när jag var ung i alla fall, på 80-talet. Och bland dataspelsnördar så är det här väldigt populärt. Och vi får väldigt positiv feedback att det är väldigt bra speltjänst. Sådär. Man kör ett rymdskepp med handen ungefär som barn leker med flygmaskiner. Och när man gör det i VR så blir det väldigt bra. För man kan ducka och köra mellan saker och sådär. Ja, det är fantastiskt. Och det kommer någon grotta och då måste man liksom gå ner så här och så flyger man och aktar sig för de här kulorna som kommer. Och, ja, det är väldigt nytänkande. Mm. För att vara, man har tagit en gammal spelidé och gjort det modernt. Liksom. Det är väldigt nytänkande. Och sen så, nu ska jag knyta ihop säcken här. Så vid stora teknikskiften så kommer det fram nya spelare. Vi gör bedömningen att vi ligger väldigt bra i tiden för det här teknikskiftet som är nu. Om vi tittar tillbaka till när mobiltelefonerna slog igenom, så om man tittar på spel då, så kom King och Supercell och Rovio fram väldigt snabbt. Vi tror att det kommer ett teknikskifte nu och vi tror att vi är väl positionerade för att ta vara på det. Vi är glada att vi är i Sverige. Det finns väldigt, vi har väldigt stor trovärdighet runt om i världen när vi kommer från Sverige och håller på med spel. Det finns väldigt mycket talang i Sverige. Vi sitter nere på Södermalm i Stockholm så vi kan börja gräva där vi står. Det finns tusentals personer som arbetar med spel som är intressanta för oss att prata med här på hemmaplan. Det har gått väldigt bra, ska vi säga, när vi har rekryterat folk. Det har gått jättebra. Det finns, men vi sitter nära många andra stora spelbolag och det finns många som vill komma från en stor corporate miljö till en lite mindre indie miljö. Med mycket teknikfokus. Och... och så du nämnde plattformarna förut. Jag kan säga att en sak som är väldigt viktig när man ska sälja spel, för de säljs ju i app stores precis som vi köper appar till mobiltelefonerna, och det är att ha bra upparbetade relationer med plattformsbolagen. För det är de som bestämmer vilken featuring man får när man går in i plattformarna och ska köpa spelet. Och där har vi oerhört bra relationer med några av de stora. Och det är bra, och det kan vi också utnyttja för flera spelbolag när vi lägger till fler studios. För vi har med oss den kontakten. För det sköter vi från moderbolaget. Och som sista poäng här så är det som Ricky också säger. När vi är runt och pratar med små spelstudios så får vi väldigt bra gensvar. För det som vi erbjuder är ganska attraktivt. Det finns många duktiga spelutvecklare som har satsat egna pengar och de bygger ett spel och så släpper de det. Marknaden är fortfarande ganska liten. Så sitter man och räknar på hur mycket runway man har, hur länge man kan hålla på. Det som vi erbjuder är att vi går då in och köper kanske halva studion. Vi betalar med egna aktier som vi emitterar. Planen är att göra riktade emissioner. Vi skjuter också in kontanter i bolaget så att entreprenörerna kan ta lön och få längre runway och hinna bygga fler spel. Så att entreprenören sänker sin risk och vi får en stor palett med spelstudios under våra paraply. Det verkar funka så far. Vad vi tycker att vi erbjuder då i moderbolaget, det är att vi erbjuder exponering åt den här industrin till lägre risk. Vi har kapacitet att skapa väldigt många spel. Och vi har också kapacitet att ta hand om en rejäl hit om man får en hit. Det som är väldigt riskfyllt i både filmindustrin och spelindustrin är att man bygger väldigt länge på någonting som inte slår. Så vi tror att man ska släppa många små spel och sen så det som blir populärt när man väl vet det, då bygger man vidare på det. Och bygger på nya banor och så vidare. Vi tror också att det är en styrka att vi kan plocka bort sånt som är icke-kärnverksamhet från spelstudios så att de får ägna sig åt det som de är duktiga på och tycker är roligt. Så tar jag mina medarbetare det tråkiga i moderbolaget. Det är uppskattat. Och sen så det sista är att det här är ju kreativt arbete. Vi tror att det är bra att samla många personer som gör samma sak och i den mån de vill låta dem lära sig av varandra och inspirera varandra. Det finns också olika personer som är bra på olika plattformar, olika tekniker och sånt. Så
Så vi tror att det finns en kritisk massa som man kommer upp i, så att man inte går ner för mycket i sin egen teknik. Ja. Och vi, med de studios vi har och kommer ha i framtiden, så är det viktigt för oss att vi inte lägger oss i deras arbete för mycket. Att vi inte lägger oss i den kreativa processen. Det är viktigt för en spelstudio att fortsätta ha sin profil, sitt varumärke. Så vi går inte in och säger att nu heter ni Beyond Frames. Beyond Frames är det bolaget som vi nu lägger på börsen och som driver de här studierna. Men respektive studio har sitt varumärke, bygger sina spel på sitt sätt och med sitt kreativa arbetssätt. Och det är väldigt viktigt för oss att inte lägga oss i det här. Det som vi dock lägger oss i, det är att vi vill att alla spelstudios ska alltid beakta både AR, VR och andra medier. Vi har ju ett fokus på AR och VR, men ibland kan det vara så att en spelidé fungerar alldeles utmärkt att släppa på AR, VR och till en vanlig dataskärm. Eller till en Nintendo Switch eller någonting annat. Och sen att man inte, våra studios ska inte bara fokusera på gamla traditionella spel, utan på de här nya växande marknaderna. Vi är också noga med att spelbara koncept ska tas fram snabbt. Med det menar vi att det är viktigt att man snabbt får fram ett spel som är kul. Så att man inte satsar på en spelmekanik som i slutändan inte blir kul för användaren. Spel handlar ju om att det ska vara kul. Och det kan låta enkelt, men det är inte alla spelstudios som jobbar så här. Och det är viktigt att vi hela tiden påminner våra studios om att snabbt upp med någonting som är kul, testa massa olika idéer. Det som är roligast och finns mest potential, det är där vi fortsätter att investera. Extern verifiering ser vi som extremt viktig. För att ska spelen sälja på AR- och VR-marknaden, specifikt VR-marknaden, superviktigt just nu eftersom det är väldigt svårt med conversion marketing på VR. Så spelen måste ha top rating. Måste vara jätteroliga spel. Och av den anledningen så är det väldigt viktigt att studion inte bara sitter och tycker att sitt eget spel är kul. För det kan man lätt övertyga sig själv om. Men resten av världen måste tycka att spelet är kul. Så att extern verifiering under projekten är någonting som vi lyfter in som en viktig komponent i våra studios. Starkt IP är bra för att nå igenom bruset. Kan innebära att man bygger vidare på egna IP. Men det kan också vara att man jobbar i samarbeten med externa IP-ägare. Med det sagt så innebär det inte att vi ska jobba som som konsulter åt de stora IP-ägarna, utan det är vi som bygger och det är vi som får den stora revenuen, och sen så delar vi med oss med revenue share om vi gör IP-samarbeten. Det är grundstrategin. Och sen lyfter vi in också då fokus på metoder och fokus för mätning, analys och intäktsgenerering som en viktig komponent. Därutöver så lämnar vi kreativiteten helt och hållet åt spelstudierna. Här är bara lite bilder kring kreativitet, saker som de olika spelstudierna tar fram. Här har de suttit och funderat på någon ny bana till ett spel. Här är en annan spelidé som jag inte får gå in på, tror jag, men lite tankar. Sen om man ger dem, vi vill ha lite hjälp från en studio på kreativitet inom marketing, och man kan få mer om man ber om ibland. Men ja, om vi ska ta och runda upp här så vi tror att den här marknaden, vi vet att den är stor, vi tror att den växer. Vi tror att vi som väl förankrade och baserade här i Sverige, med all den talang som finns här, är väldigt väl positionerade. Vi har testat den mot duktiga speltillverkare. Vi har haft många dialoger med duktiga studios och så vi har fått acidtest på att det tas emot väl. Riskspridning tror jag är nyckeln här, för att det är, om man nu har sett hur spelindustrin har gått och så tänker man att VR och AR är antagligen bra att vara i. Det är svårt att veta vilken man ska vara. Vi tror att man ska satsa på typ rubbet och ha exponering mot många olika spel. Och sen så fokus på kreativitet har Ricke pratat mycket om. Och sen så det att vi också tvingar fram vi tvingar fram en viss professionalitet i spelprocessen, så att vi för in monetization ganska tidigt, så att man ändå bygger ett spel som går att göra en affär av och inte bara ägna sig åt att bygga ett snyggt spel för att det är sjukt kul.
Det var det. Välkomna hit bort. Tackar. Hörrni, en inledande fråga. Varför är vi så bra på spel i Sverige? Och det är inte bara den här typen av underhållningsspel. Den andra typen av spel med pengars värde i bakgrunden är ju gigantiska också för oss. Vad beror det här på? Jag tror spel... När det gäller kreativitet, som är väldigt viktigt inom spelindustrin, så det stryps av allt för auktoritär struktur i ett bolag. Och svenska bolag, framförallt bolag som är yngre än 20-30 år, så är det normalt väldigt flat struktur. Så jag tror den svenska kulturen och bolagsstrukturerna är någonting som påverkar i positiv riktning. Sen så har vi ett tekniskt... Ja, välutbildad och välutbildade människor i Sverige och ett väldigt stort intresse på tekniksidan som också hjälper. Och varför ligger spelutvecklingen i Sverige och inte det på Malta som gör för de andra typerna av spelbolag där man spelar om fotbollsmatcher och allt möjligt? Ja, det har blivit ett center där nere för gamblingbolagen. Många spelbolag inom mer traditionell gaming där det har inte skett samma outsourcing. Där vissa roller outsourcar man, men de allra flesta utvecklarna sitter ju faktiskt kvar i Sverige eller samarbetar med bolag i andra länder där personalen traditionellt finns. Men ja, lite svårt att säga varför inte det är också att gaming. Vi har ju inte de regulatoriska problemen som de har med licens och sånt. Vi säljer ju underhållning. Så att det finns ingen anledning för oss att sitta i någon specifik jurisdiktion. Vi säljer ju våra spel. USA är vår största marknad. Kina är vår näst största marknad. Vi sitter bra i Sverige. Vi har studios som när man ska köpa dyra saker, om man säger så. När man ska köpa nya banor och sånt som tar mycket tid. Mm. Då kan vi lägga ut det på utvecklare i andra länder som gör det billigt. Så att vi sitter nog där talangen finns. Är det inte en svår bransch för att vissa spel lyckas och det blir enorma omsättningar. Mm. Medan merparten inte lyckas och blir ganska små omsättningar. Det är inte svårt att leva i den här världen. Jag måste få en riktig hit för att vi ska få in ordentligt med pengar. Annars är det knappt jämst med, eller? Mm. Det är både nackdelen och fördelen med branschen. Nackdelen är ju som du säger att man måste hitta de här hitsen som slår tillräckligt mycket. Fördelen är ju att när man hittar rätt i spelbranschen så är det väldigt bra. Och det som vi tycker är en fördel då är att vi har flera studios och många spel och sprider på så vis ut både risken och sen möjligheten att sitta på den här vinstlotten som inte bara ger bra med pengar utan riktigt bra med pengar. Det innebär att har man flera studios utvecklas en speciell, ska vi kalla det, spelkultur i varje studio. Man har en viss inriktning, viss tänkande och stimulerar varandra. Och där skapas också riskspridning och helt olika spelmiljöer. Ja, och vi vill ju inte strömlinjeforma de här olika studierna. Det är inte så att vi vill att alla studier ska jobba på samma sätt. Utan vi tycker om att studierna har olika fokus, olika typer av spel och olika sätt att jobba. Just för att öka chansen att få de här riktiga superhitsen då. Ska vi se om det finns någon publikfråga? Inte vad jag, varsågod. Det här spelet som ni fick priser för, det här Bombs. Hur distribuerar ni det och vad tjänar ni för pengar på detta? Jag är inte riktigt klar för mig. Jag repeterar så alla hör. Hur tjänar ni pengar på Bombs-spelet i korthet? Ja, det är ju... Ett spel då som släpptes 2016 och det är så att det spelet finns bara på VR, inte på AR. Och AR är den branschen som växer mest just nu. Och vi kommer att följa AR och VR-branscherna tillsammans under de här åren framåt. Och liksom sikta våra kanoner åt rätt håll då vad gäller AR och VR utan att säga för mycket om framtiden. Men så... Once är ett spel som har varit bästsäljande vid ett antal tillfällen. 5-6 perioder där det har varit det spel som säljer allra mest. Men likväl så har ju VR-industrin varit inte gigantisk för att säga så. Så att det är ett antal miljoner headset som finns ute. Medan
om man pratar mobilspel så är det ju en mycket större bransch då, som AR-branschen går in i. Så de exakta siffrorna har jag kanske inte framför mig, men det är ju ja, men om man ska svara på frågan så är det så att man köper spelet i headsetet i ett store där. Man betalar upfront för spelet. Det kostar $14 ungefär. Och sen så har man spelet, kan spela det hur mycket man vill. Och då vi säljer dem på 8 olika plattformar. Vi hade en omsättning förra året på ungefär 2 miljoner kronor. Det var ju de spelen vi sålde då, så att säga. Det låter inte så mycket pengar. Det är inte så mycket pengar. Det är en väldigt liten marknad under stark tillväxt. Mm. Så jag tror att nu för oss handlar det mer om att positionera oss för en stor tillväxt. Och vi är välkapitaliserade och vi gör den här emissionen mest för att få in lite pengar, men också för att få en noterad aktie som vi kan ha som betalningsmedel när vi går ut och tittar efter studios. Så vi försöker ju bygga en plattform för att vara på en marknad som växer väldigt fort. Med de prognoser ni visar upp så ser det bolaget ut att kunna få en enorm tillväxt på sikt. Mm. Ja, det hoppas vi. Det hoppas jag också. Tack så mycket. Tack.